här situationerna kommer Jesper Jonsson för Hammarby. Jonsson försöker spela fram och lyckas med det också. Kalle Spjut för läget och returen. Det är 1-0 Hammarby. Och det är David Thorén som gör målet efter 14 minuter. I den sista elitseriematchen mot Västerås när Sandviken förlorade med 2-0 och tappade andra platsen. Men nu kommer han fram här. Inte hemma. Då är det 1-1. Vilket mål av Daniel Mossberg som vi pratade om precis. Det är kvitterat i 19:e. Mossberg, han måste släppa bak istället för Lebedev, så kommer det folk åkandes på vänstersidan. Och Titson Elding drar sig ner mot kortlinjen och flippar in bollen där. Och det är 2-1 för Hammarby där Kalle Spjut på tennis trycker in den här bollen. Uppradade skyttarna. Mossberg, och det är 2-2. Det kommer en kvittering och han är tvåmålsskytt i matchen, Daniel Mossberg. Första hörnmålet för SAIK i serien. Och vi ställer om i Gratcher som har med sig Spjut. Han har med sig Jonsson bakåt också. Spjut får tag i bollen. Tillbaka till Jonsson. Jesper Jonsson. Och det är 3-2 Hammarby. Generationen. Ja, det här är ju vackert. Vacker idrott. Hammarby hörna. Och det är 4-2 för Hammarby. Robert Rimgård trycker in hörnan för tvåmålsledning Bayern. Förskott. Bra täck där, följsamt försvarsspel av SAIK. Och så vinns Hammarby, får ny möjlighet och då är det... Det är straff. Att rädda straffen, hålla Sandviken kvar i matchen, rimligen. När Fagerström laddar, höjer klubban och skjuter i mål! Han är där och ten men når inte bollen när Fagerström gör 5-2 för Hammarby. Då kommer Hammarby garanterat att hålla undan i den här matchen. Men den resulterar och då har vi 5-3.